Och 3:39 in i första perioden var det Niklas Gustafsson som hittade krysset. ...1-0 skulle bli 2-0. Ett ihopslag som ja, renderar ett mål. Lite turligt, men det är väl lite symptomatiskt för den här matchen. Att de där målen går i för GGK och Nykvarn träffar stolpe istället. Liksom. Linus Martinsson, han skulle dock hitta nätmaskerna. Med det där skottet så var det 2-1. 8 minuter och 43 sekunder in i period nummer 1. Och blott 16 sekunder efter, då var det dags för Tobias Söderberg att presentera sig. Jättesnyggt mål. 10 minuter in i period nummer 2, då var det dags för Oskar Jante att slå sig an i målprotokollet. Ja. 2 minuter senare, då var det dags för Anton Loklint att skicka iväg bollen och den gick hela vägen in. ...16 minuter och 21 sekunder in i period nummer 2. Då var det Jonas Wiberg som skulle vara sist på bollen här. Efter att Felix Andersson lämnat en retur på Oskar Jantes skott. Ja, det ska Felix ha lite bättre hjälp av backarna. Och här då, slutsekunderna och minuten. Niklas Gustafsson till Billy Nilsson som satte 5-3 i öppen bur. Och det skulle också bli proppen nu sen för Gävle då Niklas Gustafsson skulle få chans att bli tvåmålsskytt. Och han tog tillvara på den via stolpen. Och vi ska avsluta med ett konstnummer à la Neumann. Gävle vidare till kvalfinal. Ja, mycket väl förtjänt, man säger. Att slå nytt.